men gud, filmar jag? Hej på er alla kottar. Och ni bara, men gud vilken dålig kvalitet det är på den här videon. Jag bara, ja det är det. För att jag filmar med min dator. Så är det, så är det. Så här är det. Jag hade tänkt att jag skulle göra en sån här photo booth challenge. Alltså när man har så här olika konstiga filter, ni vet. Ja, men ni vet såna här filter. Ganska sexy ändå. Oj, nej. Hej, hej. Vänta, jag ska lägga på en ljudeffekt också. Hej, hej. Alltså jag hade tänkt att jag skulle prata om en grej. Det är så här att förra julafton så fick jag 2 ekollon av min kompis. Men alltså han vill inte. Alltså han gav dem till mig, men sen gav han tillbaka dem. Och jag blev så här jättehär, så jag bet honom i kinden. Mitt namn är Lars. Lars bara. Kalla mig Lars. Ja. Och jag tänkte jag skulle berätta om den gången jag åkte till Magalöf med mina polare då. Och det var så att ja, vi var där i strandbaren då. Jag köpte massa shots och så. Jag var svinfull. Och så gjorde vi så att vi köpte shots åt en brud då som jag kollade mycket på då. Hon tog emot de här shotsarna då. Sen var det då så här att en annan kille kollade på henne. Och då var det så att jag gick därifrån. Alltså. Där var den fin. Jag fick den. Åh fy fan vad ful. Skoja va, det var jag. Tänker man vara helt symmetrisk? Jag måste kyssa mig själv. Alltså vill ni veta en fun fact? Så här var det en gång när jag var striptease. Så tog jag på riktigt en sån här bild. Där jag kysste mig själv och la ut på Facebook. Jag vet, pinsamt. Vadå? Mitt namn är Per och jag älskar att leka i gungan. Har någon sett min tandprotes? Hallå, jag. Lars-Olof. Dansa. Dansa. Helt ny värld. En plats jag. Hallå. Just här tycker jag att jag är jättefin. Jag ser som bläckvärd. Vem går i andra hans hyppet i blå? Samma fika! Vem är du? I said potato. And you said tomato. Potato. Tomato. Potato. Tomato. Ser ni mina flårfläckar? Och mina tänder? Jag fick dem när jag var liten för att vi hade egen brunn i vårt hus. Och då så var det extra mycket flor i det vattnet vi drack. Så jag fick sådana prickar. Så det är inget konstigt alltså. Inte alls. Var det bara jag som använde det här filtret när jag var liten? Jag tyckte man blev så cool i den. Just. Men tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Det var väldigt, väldigt annorlunda video, må jag säga. Och gud vad luft jag har i min. Hejdå.